Det ska vara varmt och gott. Runt 30 grader hade varit deilig. Eller 25 håller nok. 25. David och jag ska bara ta det helt med ro. Bara ligga och läsa och... Ja, och så må det ju vara göj för barna också. Wanna have a go? Sir? No? Okay.